Begravning. Den 27 augusti var sommarlovet slut. Skolan började igen. Henry var fortfarande misstänkt för mordet på Berra Albertsson och satt inlåst i häktet. Men en fredag några veckor senare stod Henry och väntade på mig utanför skolan när jag slutade på eftermiddagen. Jag kom gående tillsammans med några klasskamrater. Det blev alldeles tysta. Alla visste förstås vem Henry var. Nu blev det påminda om att jag var mördarens brorsa. Jag gick fram till Henry. Han hade solglasögon och en vit nylonskjorta. Han rökte en cigarett. Hej Henry, sa jag. Hej brorsan, sa Henry och log. Hur har du det? Skitfint, sa jag. Har de släppt dig nu? Ja, nu är det över, sa Henry. Jag är inte längre misstänkt för mordet. Polisen kan inte hitta några bevis. Han la armen om mina axlar. Vi gick tvärs över gatan och satte oss i hans bil. Henry gjorde en rivstart och vi for iväg i ett moln av damm. Vid skolstarten hade Edmund och jag börjat i olika klasser. Vi träffades inte längre. Jag hade inte så många andra kompisar heller. Jag höll mig mest för mig själv, gjorde läxorna, läste böcker och drömde om Eva Kaludis. Men jag träffade henne aldrig. Då och då skrev tidningarna om mordet på Berra Albertsson. Men polisen hade inga nya spår eller några nya misstänkta. Kommissarie Lindström påstod i en intervju att förr eller senare skulle mördaren åka fast. Men jag var inte så säker på den saken. I början av november flyttade Henry till Göteborg. Min mor dog den 3 december. Hon begravdes en vecka senare. Jag hade kostym för första gången i mitt liv. Ungefär 20 personer hade kommit till begravningen. Henry, jag och min far satt längst fram i kyrkan. Bakom oss satt släktingar, vänner och några av mors arbetskamrater. Jag hade gråtit hela natten. I kyrkan hade jag inga tårar kvar. Tack.